Så, god morgon bloggen. Nu vaknar du Raz. Gå in på YouTube. Se, Ted lagar mat. Frukost lagar han förresten. Och vad ska jag göra då? Jag ska laga frukost. Så vi öppnar skafferiet här. Kolla efter, vad har vi skafferiet? Vi har olja, frites. Och vi har sån här skit. Havregryn har vi. Så ställer vi där. Vi tar fram en tallrik. En plasttallrik får det bli. Stänger vi skåpet. Man sliter upp den här jävla förbannade påsen. Så, är den öppen. Här har vi en massa sån här gröt där i. Tar man ett stadigt grepp. Tar man en sådär. Ställer man en där. Man sätter igång kallvatten. Man häller i det där. Nu vet jag inte hur många man ska ha i nu. Helvete. Vad står det nu då? Nu ska vi se. Där. Mikro. En portion. En. Och en vatten till ska vi ha. Sådär då. Stäng man av kranjäveln. Man tar den här jäveln. Öppna mikrohelvetet. Ställ in tallriken. Stäng skiten. Och två minuter. Sen håller jag på att göra frukost nu. Ja, min natt i alla fall. Strömavbrott. Två, mitt i natten. Jag satt och kollade på Two and a Half Men, gjorde jag. Ja, det gör jag nu också. Sen bara, boo! Kolsvart, hela kvarteret. Flera mil bort också. Livrädd. Vad skulle man göra då, tänkte man. Jag gick omkring här. Lösa mig med telefonen. Tänkte, är det inget Ted? Hej Ted. Nu har jag strömavbrott. Aha, sen då? Kunde ju inte säga så mycket mer. Ja, det var bara det. Strömavbrott. Helt värdelöst. Idiotställe. Nu i alla fall. Tänkte jag borsta tänderna. Nej, det ska jag inte. Jag håller på att laga mat. Så det blir inte borsta tänderna med det. Ja, skit med det. I alla fall idag. Tänkte åka in till stan. Ted. Tänkte handla lite. Eftersom att jag vill ju ha mat. Det är inte så jävla kul. Kolla i frysen också. Räker och pommes sa jag. Folkhjälp med. Blev ingen stan igår. Hade inget busskort, hade inga pengar att lösa. Men idag så jävlar. Då blir det grejer, då blir det stan. Och förhoppningsvis ett inlägg, ett blogginlägg med Ted. Så vi ser oss tillsammans. Om man kan vakna någon gång. Ja, han är ju vaken som att jag såg det på YouTube. Men nu i alla fall. Så det är 20 sekunder kvar. På min frukost. Och jag orkar inte vänta. Så vi sliter upp luckan. Stänger av skiten. Ta ut tallriken. Så var aj som fitta vad han var. Aj som helskotta. Så. Och Ted hade salt. Vad är mitt salt? Här ute i. Här är saltet. Då tar vi saltjävlet. Ja just det, där var tallriken även. Så är det min helikopter också. Då tar vi lite salt. Så häller vi på skiten bara. Så, färdigt. Sen går vi hitåt. Så tar vi fram en sked också. Blandar vi lite här. Så, färdigt. Då blir det supervarmt här också. Pröver vi äta detta då. Nej, det var för jävla varmt. Så vi får vänta lite. Vi ses senare i bloggen. Hej då!